Hej och välkommen till ännu en video! Vi är på Jump Yard i Nacka Forum och idag ska vi köra Ultimate Tag. Är ni taggade? Ja! Vi har alltså två lag och de är så taggade. De här är riktigt grymma. Vi ska alltså köra Ultimate Tag. Kull. Reglerna är simpla. Vi är två stycken lag. Man kommer att vara ute på banan i en minut. Personen som ger sig iväg först kommer ha ett 5 sekunders försprång innan det är dags att bli jagad. Håller man tiden ut, då får man en poäng. Kullar en den, då är poängen deras. Så se till nu att tumma upp för det lag som du tror kommer att vinna. Är det det orangea laget eller är det det gula laget? Se till att droppa en kommentar för ditt favoritlag. Så tycker jag att vi kickar igång dagens avsnitt av Ultimate Tag. Är ni taggade? Vi har alltså Mr. Fronsson versus Daniel Arvardsson. Nu är det stensax på sig. Vem kommer börja jaga? Jag kommer ta saxen förra gången. Ja, okej, okay, då kör vi. Ja, ah, okej. Okay. Ah, okay. Så det är så Daniel som börjar. Jag klara! Färdiga! Kör! 5 sekunders försprång på Oscar innan det är dags för Danne. Let's go! Snyggt jobbat grabbar, härligt. Way to go. Colin, är du redo? Ja. Miranda, är du redo? Ja. Ja, stensax på sig om vem som börjar. Stensax på sig. Oj, oj, oj. Miranda, det är du som jagar. Okej. Klara, färdiga, let's go. Kom igen Colin. Ja, kom igen Miranda. Ja, let's go. Låt en chans Miranda, låt en chans. Grymt! Skitsnyggt jobbat! Okej tjejer, stensax på sig om vem som börjar. Let's go! Oh. Oj, Tyra vann den här va? Så det är Tyra som jagar. Klara! Färdiga! Kör! Tyra, kör! Du, vilken burpa du klämde till med. Men du, bra jobbat. Oj, oj, oj. De är starka. De ser starka ut. Ja. Det är dags för omgång 2. Och nu byter vi på rollerna. Så att Oscar ska jaga Daniel. Det här kommer att bli spännande. Är ni redo? Ja! Ja, men då ställer vi upp så kör vi. Klara, färdiga, let's go! Oj, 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 han satsar hårt här på att komma långt bort från Mr. Fronsson. Oj, Oscar, det är ju skuppet. Danne är snabb. Vad är det tittarna ska göra nu igen? Jag har så, jag har verkligen glömt bort. Prenumerera? Nej, det tror jag inte va? Prenumerera, likea och kommentera. Det är viktigt. Ja. Nu. Det är dags att bli jagad. Just. Hur känns det? Ja men alltså han är snabb men jag tror jag ska klara det. Ja du har det här, Colin. Kommer du ta med dem då? Enkelt. Ja, jag tror fasen att du kommer få en utmaning. Är ni redo? Ja, kom igen nu! Klara! Färdiga! Kör! Nu ska vi se här. Miranda versus Colin. Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Snyggt! Kom igen, let's go! Oj, oj, oj! Sorry. Oh my god. Är du okej? Ja. Gick det bra? Det är inga skador? Oh, Tyra, du har 5 sekunders försprång. Du har det här. Är du taggad? Du måste ta det här, okej? Okay? Klara, färdiga, let's go! Kör, Tyra! Hela vägen, Och kör!
här. Tyra kör runt, runt, runt. Kom igen, kom igen, kom igen. Bra Tyra, fortsätt, fortsätt, fortsätt. Bra, andas Tyra, andas. Åh, herregud. Bra där! Nu är det alltså dags för omgång nummer 2. Så vi switchar runt lite bland deltagarna. Så nu är det alltså Oscar versus Colin. Det kommer vara Oscar som jagar. Nu kommer det bli spännande. Se till att tumma upp. Vem tror ni kommer att ta hem den här enminutskampen? Klara! Färdiga! Kör! Colin är full gång, han är snabb som en missil. Oskar är med? Ja. Det här kommer bli ett spännande race. Kom igen nu, ta honom nu då, kom igen. Snyggt, kom igen Oskar. Ah shit. Han är snabb. Kom igen Colin. Är det någon som rår sig på Colin? Är det han som kommer? Kom igen, 20 sekunder, Oskar du har det här, kom igen. Håll koll på, håll koll på. Oj, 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 oj. 3, 2, 1. Hej, Oscar, bra jobbat mannen. Se till att kommentera i kommentarsfältet vem du tycker gör den bästa prestationen här idag på Ultimate Tag. Är det hashtag Oscar, hashtag Nanna eller är det kanske Ninja Tyra? Droppa en kommentar nu. Miranda versus Ninja Tyra. Och vi har bestämt att det är Tyra som börjar jaga. Miranda, se upp för Tyra. Hon är grym. Ja, hon är snabb. Ja, tjejer, vi gör oss redo. Klara, färdiga, kör! 5, 4, 3, 2, 1, spring! Kom igen Tyra, kom igen Tyra, du är snabb. Snyggt! Kom igen nu! Trött, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Hon behöver andas, hon behöver andas. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Alicia, är du redo nu? Mm. You versus Daniel. Är du säker på det? Du har det här. Jag har det. Jo, du har det här. Ja, kom igen nu. Klara! Färdiga! Kör! Kom igen, Danne! Kom igen nu! Kom, Danne! Snyggt! Ta jag dig! Nu har jag dig! Nu har jag dig! Det är inte långt ifrån! Oh, det är inte långt ute! Det är inte långt ute! Ja, tyvärr så har du överträdit linjen så du är tyvärr diskad från den här omgången. Men bra jobbat! För en omgång 2. Ja. Hur många tummar upp vill du ha? Ja, jag skulle vilja säga 12 000. Ja. Men jag säger 2. 2 tummar upp. Ja, 2. 2 tummar upp ja. För en del 2 av Ultimate Tag. Ja, det är 2 000. 2 000. 2 002. Okay. 2 002. Yes, då levererar. Är du med på det? Yes. Då kör vi. 2 002 tummar upp. Ja. Exakt. Perfekt. Ja. Ja. Oskar, har du återhämtat dig? Jag tror det. Ja, nu är det dags att bli jagad. Ja. Och du ska jaga. Yes. Klara, färdiga, kör! Kom igen, kom igen. 5, 4, 3, 2, 1. Tyra, ja. Det är dags att bli jagad. Har du någon taktik? Springa. Springa, fort. Ja. Har du någon taktik för att fånga Tyra? Jag vet inte, jag får bara springa så snabbt jag kan. Hon är snabb. Hon är som en liten vässla, hon bara försvinner. Ja. Ja, tjejer, det är dags. Klara! Färdiga! Kör! Kom igen Tyra! Snyggt Tyra! Trötta ut den! Trötta ut den!
Det där var snyggt, vilket avslut du levererade. Helt fantastiskt. Glöm inte att följa Miranda här på hennes Instagram. Ge henne lite kärlek. Så kul att se dig igen. Alicia, jag ser att du är taggad. Jag ser att du är redo nu. Du har det där i blicken, så nu kommer du ta honom. Danne, det är dags att passa sig. Vi ska bara smeta bort det här jävla leendet. Ja, kom igen nu. Nu ställer vi upp. Klara. Färdiga. Kör. Yes. Danne är i farten. Han flippar loss! Och här har vi Alicia, kom igen nu! Du har det här, kom igen! Ska du vara här hela dagen? Kom igen Alicia! En flipp! Oj, nu har vi hamnat i ett litet kuriöma dilemma här, kom igen nu Danne! Kör Alicia! Jag måste andas, jag är för trött. Jag är för gammal för. Danne börjar kärva på pulsen här tror jag. Kom igen nu, tryck på Alicia! Ja! Oj, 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 du har det. Kom igen nu, kuta, kuta, tryck på, tryck på. Nu då, ta honom nu då, ta honom nu då. Kom igen nu då. Får jag heja på henne? Kom igen nu då. Ja. Vilken fantastisk insats. Hatten av. Ja. Till Ninja. Och hon var snabb. Det var lite fegiskt där i funktionen, sorry, men jag vet. Men jag behövde andas. Behöver du andas? Ja. Jag trodde inte Ninja behövde andas. Vi har inte 30 längre. Det är alltså dags för omgång nummer 3. Vi har skiftat rollerna. Det är nya par som ska tävla mot varandra. Och först ut så har vi alltså Daniel mot Miranda. Vem är det som jagar? Vem blir jagad? Har ni kommit överens? Miranda jagar, Daniel springer. Klara? Färdiga? Kom igen! Ja! Det är kallar! Kom igen nu! Yes! Kom igen nu! Oj, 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 oj! Woho! Danne! Va? Jag är för trött. Ja, vi checkar ut. Du tog han! Alltså så skönt! Alicia? Nu springer du för livet. Mm, du chattar med de volterna så bara försvinner du från Colin. Mm. Han är läskig. Ja. Ja. Alicia! Klara! Färdiga! Kör! Kom igen nu Alicia! Nu kommer han, nu kommer han, nu kommer han! Oj, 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 oj! Colin! Oj, oj, oj! Oj, oj! Colin, flipcheck! Flipcheck! Härligt! Oh, bra jobbat! Det är dags att få pisk. Ja, jag tror det. Risken finns. Ja, jag tror också det. Kolla på henne. Hon är så jäkla Kuna Matata nu. Fokus. Ja. Fokus. Helt. Fokus. Folk säger att det är lek. Nu kör vi. Ser du det här ansiktet? Det är ingen lek i det här ansiktet. Klara! Färdiga! Kör! Kör nu! Snyggt! Proton! Snyggt! Härligt! Yes, kom igen nu! Kom igen nu då, tryck på! Ska Tyra hålla hela minuten? Oj! Där plockar Oskar poäng! Som du levererar. Snyggt jobbat! Det var 8 sekunder kvar! Alltså wow, vilken krigare! Alltså ni har ett starkt lag! Det här betyder ingen slush! Efter... Då vinner jag nästa! Ja, då får du slush! Du, det är ingen våld i Ultimate Tag! Exakt! Nej! Det är ingen våld! Nej! Det är bara hårda kull! Ja, exakt! Miranda? Ja, du tar inte honom seriöst, eller hur? Nej. Det är svårt att göra det ibland, men ja, håll den igen. Klara! Färdiga! Kör! Kom igen nu! Ja! Ja, nu kommer han här. Snyggt, Danne! Oj, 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 oj. Och han flippar sönder. Nu ska vi se här då. Jag ska trötta ut det. Ja. Åh, snyggt Miranda! Oj, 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 oj.
Jag är bakom! Colin, yes. Du ser taggad ut. Ja. Alicia, ska du ta han eller? Han behöver inte vara så taggad. Nej, han kommer bli taggad. Exakt, ja, vi gör oss redo! Klara! Colin! Färdiga! Ta hem det här. Kör! 4, 3, 2, 1, kör! Kom igen, Alicia! Hon stylar lite där på sidan, snyggt! Åh, herregud! Nej! Oj, oj, oj! Alla är oskadda! Vad är det som händer? Nu är det sista omgången. Tyra, hur tänker du? Förstör hans volter. Så förstör mina volter? Ja. Ska bara dipsåsa och flyga rakt över det. Ja. Okej, ni verkar taggade. Det är lika bra att köra igång. Det är sista omgången. Kom igen nu! Yes! Klara, färdiga, kör! 2, 1, kör! Oj, oj, oj! Kom igen, Lina! Kom igen! Kom igen, Lina! Och Sanna, Sanna! Oj, oj, oj! Det gula laget levererar, Tyra! Där har ni team Ninja, ja precis, ja. Vi är klara med Ultimate Tag och vi har det vinnande laget precis här bakom. Vi tar en snabb intervju. Team Ninja! Är ni nöjda med dagens tagprestation? Oh ja. Ja. Lite för enkelt. Men, Så ni är alltså det vinnande laget. Så nu är det 2002 likes för en del två och ett nytt lag som ni ska utmana. Ja, så gå in och kommentera även vilket lag. Team Dip så som tog en andra placering idag. Sjukt bra jobbat gänget. Gå in och kommentera vilket lag ni tyckte gjorde dagens bästa prestation i Ultimate Tag. Var det hashtag Team Dipsås eller hashtag Team Ninja? Tusen tack för idag. Jag hoppas att ni gillade den här videon. De har verkligen levererat idag. Vilken show. Se till att tumma upp den här videon, prenumerera på kanalen och glöm inte att slå på notisklockan. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra.